Det här inslaget görs i samarbete med Stars and Stripes, Holmgrens bil, Bergösa ljud och bild, Blomsterkiosken och Galliarden. Det sponsras av WIP, VIP, Kompani 56, Nordic Frames och Skylt och Dekor. Killarna i KK, de drillas hårt av Miro Sala och Tobbe Karlsson. Snart är det dags för en välförtjänt vila. Men först ska de köra för fullt ända fram till torsdag. Och som ni ser, de ger järnet hela tiden. Bilderna talar förstås för sig själva. Att det handlar om spänst och styrka, det ser ni allesammans. Det görs förstås många andra övningar också. Här ser vi till exempel en Viktor Löfstedt som pumpar på. Så var det byte i ringarna. Den här gången så ser vi Erik Torell som kör för full. Trots att det är superjobbigt, ja, så ger han förstås inte upp. Utan det är bara till att borra ner sig och köra. Var man än vänder sig i Blekinge Health Center så ser man KK-spelare som gör olika övningar. Något som slår en, det är också den härliga stämningen som redan har infunnit sig i laget. Helt underbart att höra. Vi längtar redan efter ispremiären. Men det hinner bli många övningar till innan vi är framme vid ispremiären. Det gäller att pumpa baklänges också, som vi ser här. Nu kan vi bara säga, kör hårt killar, så tar vi dem till hösten.